Nu förestod mig den förskräckligaste, den kvalfullaste natt jag någonsin upplevt. Det tycktes lika som en häftig strid pågick emellan livet och döden. Det är ju bättre om hon nu vid 10 års ålder får bli hemförlovad. Jag har nu firat min bröllopsfest med honom. Han är min och jag är hans. Jag tillhör Jesus alena. Växer upp på en prästgård i småländska Fröderyd. Under större delen av sin barndom är hon svårt sjuk och hon ägnar all sin tid åt att läsa och skriva. En kvinna må ägna sig åt köksvetenskaperna, men att läsa, det får hon inte. Måtte hon ej bli förbildad. Lina, din första diktsamling har kommit ut. Är det uppdrag du fått, en så ringa i sig, ovan nöjd att han gav det åt dig? Oscar, mitt tillstånd är välsignat. Blott en dag, ett ögonblick i sänder, tills jag